Slutspel i Nordic Trophy här om ett par dagar. Hur är läget i Djurgården? Det är jättebra. Det är Niklas Andersson som bara kört på is med lite puck och lite övningar, men inte. Det är nog fortfarande någon vecka kvar på honom, men annars kör alla peppar peppar just nu i alla fall pigga fräscha, så att som det ser ut idag så kan alla spela utom Niklas. Det känns lite lyxigt, va? Ja, nej, det, jag tycker inte vi har haft så mycket skador, eller om man tittar på de andra lagen så känns det som att de flesta har, och några har mer och några har mindre, så att det, huvudsaken alla är friska 24 september, det är det som gäller. Men på fredag ska man ta revansch på Frölunda. Om du ska berätta vad som inte fungerade, eller vad kanske som Frölunda gjorde för bra i matchen senast mot dem? Vi startade rätt bra där. Första perioden tycker jag att vi är bättre än Frölunda. För att, givetvis hade vi spelat en match innan och det var deras första match. Men de gjorde ett tidigt mål i powerplay i andra perioden. Då blev vi lite stirriga, lite ivriga och slarvade lite för mycket. Och då bjöd vi på både 2-0 och 3-0. Och det är väl det vi ska se till att inte göra nu. Men samtidigt så var det en jäkligt nyttig match för oss att få så där tidigt. Att vi fick lite... Vi blev lite hängande med huvudet och inte fokusera på det vi skulle göra. Då möter man ett så pass bra lag som Frölunda, då smäller det fort. Så att, vi ska vara med från start som vi var, och vi ska vara med framförallt hela matchen som vi inte var sist. Fokuserar ni bara på ert eget spel, eller tar ni hänsyn till vilket motståndare ni möter nu på försäsongen? Nej, vi har inte gjort så mycket eftersom vi har bara, men nu kommer vi givetvis att ta lite grann eftersom vi har mött Frölunda en gång. Vi vet vad som fungerade bra och vi vet vad som fungerar mindre bra utifrån deras sätt att spela. Så att våran genomgång för matchen på torsdag på fredag kommer ju vara lite mer avancerad än vad det varit tidigare. Men givetvis fullt fokus också på vårat spel. Men vi spelar för att vinna, och då måste man ta till alla medel som är tillåtna. Vad tycker du har fungerat bäst i ert spel så här nu på försäsongen? Jag tycker att det är olika från match till match, men målvaktsspel har varit bra. Försvarsspel har vi inte satt på så jättestora prov med tanke på att matcherna varit rätt så böljande. Men farten och aggressiviteten har varit bra. Fysiska spelet har varit bra, och även powerplay på slutet har varit bra. Vi har fått in lite mer folk på mål och lite lättare puckar som har ramlat in. Så att, hockey är färskvara och det kan vara bortblåst på fredag. Är det några spelare som ska framhållas? Jag tycker det är svårt ändå. Mycket fokus blir på de yngre, men det man ska komma ihåg också lite grann till att prata ner om lite grann. De har ju varit på is ett par veckor innan. De har varit på sina NHL-camper, och sen har de också haft ett landslagssamling med en vecka is och 3-4 matcher, tror jag. Så att, jag tror att vi väntar till serien börjar, får vi se hur det ser ut. Men de har varit bra och det är alltid skoj. Kommer man se stor skillnad på Djurgården i år jämfört med förra året spelmässigt om man sitter på läktaren och kollar? Förhoppningsvis så blir vi lite bättre och vinner lite fler matcher, men spelmässigt så är det försvarsspelet exakt likadant. Vi har ändrat lite grann i det offensiva spelet, hur vi bygger upp spelet bakifrån, så att kanske lite mer kontrollerat spel, lite mer burskydd och bygga med fart bakifrån än vad det var förra året kanske. Och sen är det ju att de 3-4 nyförvärv vi har då, man räknar in Kryger och ihop med Mackan och Kärna och Kyle då, så är det lite andra spelartyper än Figren, Anger, Linkan och Rompa som har försvunnit. Så att, och det sätter ju också sin prägel på laget, men det tror jag att de som har sett oss har märkt, och det är också en medveten satsning vi har gjort.